Tjena, grabbar. Tjena också för den delen, eller hur, grabbar? Tjena också, va? Först och främst skulle jag vilja säga till fröken att jag tycker det här är ett jätteroligt initiativ. Ja. Att föräldrarna får komma hit till klassen, va? Och prata om sina yrken. Det är jätteroligt, det är verkligen. Jag heter Thunder! Och jag jobbar som actionhjälte, muskelbyggare. Och det förstår jag ju direkt, va? Att ni blir imponerade utav, va? Och själva drömmer om att bli och så där. Och det är lika bra att jag säger det på en gång, va? Att jag inte är någon vanlig, tråkig farsa. Jag är lite mer tuff och cool och så där. Jaha, och vems farsa är jag då? Ja, det är min lilla underdog-fighter till grabb, Rocky Bruce, som går i eran klass. Va? Han är döpt efter mina förebilds actionhjärta i de här Rocky-filmerna. Och så Karate Bruce ner och såklart. Va? Jag bor i USA och håller hodda. Eller ja, just det. Jag ska säga det på en gång att jag bodde inte det nu sist. Det var föräldramöte. Och jag var med på brännbollen minst. För då var jag bara hemma en kortis. För jag hade gjort en sån här skada, actionskada. 200 km i timmen var rakt in i betongvägg. Armen av, 7-8 ställen. Det var därför jag tog det platta slagträt där också. Och det var därför jag inte varvade, va? Som Johnny och Krickes pappa gjorde. Men annars bor jag alltså i USA och Hollywood och jobbar som actionhjälte och muskelbyggare. Och hur får man ett sånt där drömjobb då? Kanske ni undrar, va? Är det någon som kan svara på det så är det söndag. Ja, va? Ja, för mig så har det alltid varit självklart, naturligt det där. För min farsa, han var motocrossförare, krigshjält. Och han lät mig vara uppe hur länge som helst på kvällarna, va? Och kolla på alla karatefilmer och actionfilmer som fanns i stort sett. Och då blir man ju såklart snygg och tuff och populär och sådär, va? Och sen när jag blev äldre, va, då var det jag, Thunder, som fick visa hoppsparkar och roundkicks på olika diskotek runt om i stan, vet du. Ja, det bildas ringar kring mig alltså. Folk stod och applåderade, vet du. Och där stod jag i mitten, va, solbränd, bar över kropp, mycket muskler, va. Och tvingas ju spöa killar som hade mustaschen och peder flera år äldre än mig alltså. För de kanske hade stött på min tjej då, som var skolans snyggaste, va. Och då var det bara FIGHT! Ja! Ja! Spöa 14-15 stycken på ett par tre minuter bara. Jag tror att man tänker efter hur pass många man hann med att spöa, vet. Ja, det är fantastiskt. Ja, nu så har det bara fortsatt det för mig, vet du. Så nu bor man i USA, va? Och lever nästan som ett drömliv, skulle man kunna säga. Och spelar en actionfilm hela dagarna. Och är stuntman, va? Och massvis med brudar också, såklart, va? Överallt brudar på som ser ut nästan som i de här porrfilmerna och porrfilmerna. Stora jävla. Så inte det jag skulle. Skulle jag komma hit till klassen nu, va? Prata lite här och göra Rocky Bruce stolt. Det är väl farsan sin, va? För han har såna här jobb och går till han. Rocky Bruce kanske blir lite mer snygg och tuff och populär och så där i eran klass nu också då kanske. För han är... Ja.
det inte var några frågor på det. Så... You're gonna survive! Åh oh, nej, hon är fem minus. You're born to kill. Ja, ja, ja. Bra, bra. Bra, bra. Ja. Ja. Jaha, ja. Ja. Jag heter Lars Stenberg. Pappa till Monica. Har arbetat på Assi Domän i 37 år. I hela mitt liv. Och det är inte mycket att säga om det. Det är skog och det. Men jag är professionell dansare. Eller inte riktigt professionell, men Monikas mamma och jag, vi har gått många kurser tillsammans. Så vi kan dansa foxtrott kan vi. Och vals och bugg kan vi. Och lindehopp. Och tango. Och så har vi vunnit en del priser också. Tog med här. Här kom vi trea på Hobbs stormarknad. Så ser den ut. Och det här, det är ju ingen medalj, men jag tog med den ändå. Det var från Väsbysvängen hette det. En danstävling i Upplands Väsby. Och då kom vi sist. Men då var det en kvinna där som tyckte att vi var så goda förlorare. Så hon skrev in en dagens ros. Så det är det, dagens ros. Goda, goda förlorare. Så. Men nu är det så att jag vill inte längre dansa med Monikas mamma. För att jag upplever, ärligt talat, att hon har tappat glimten i ögat. Så att jag söker alltså nu efter en ny danspartner. Och då är det ju inte er jag tänker på i första hand, utan det är ju era mammor som jag är ute efter. Så, papper och penna nu. Jag letar efter någon som kan ha lite tålamod när det går sakta. Och som kanske skulle kunna vilja lära sig att dansa salsa med mig. Och jag kan salsa, och nu vet jag att Monica här sitter och säger: nej pappa, du kan inte salsa. Jo, det kan jag. Jag kan grundstegen, och det är så här väldigt enkelt. Och det är rätt det här, Monica. Hon sa så här, lärarinnan. Och det ska jag säga också, att om det nu är någon mamma som vill bli lyft, så går inte det. Jag kommer hit och sen är det stopp. Jag råkade ut för en olycka. Jag hade lite längre hår för några år sedan och fastnade i en svarv, och det knyckte till. Så jag får leva med det här. Ursäkta mig. Vet du var rektorsexpeditionen ligger? Jo, det vet jag. Jag ska visa dig. Jag kan visa dig. Här är det.